Nej, jag lät att tappa den. Vad säger du? Här borde du bara hålla. Är det en vattenfjäll? Ja, det ska de. Vad är det, mamma? Jag hoppar in och så får han. Det är ganska kort. Jag gör till ett försök då. Hoppa i igen då. Hej hej! Ni badar! Ja, det är skönt. Oj, oj. Prata under vattnet. Jag stoppar igen då. Nej, jag tror det. En till. Åh, vad bra. Filma mamma. Var är mamma? När han filmar sig själv, eller? Ja, han filmar sig själv. Han filmar. Han filmar den. Mamma! Bing, bang, bong. Spring igen då. Här, vänta. Håll den raka. Jäklar vilken fart det kändes, ja, bra. Ja. Kan du se på vittan? Nej.